Ja, det här är okej då. Och knappen som funkar och den är snygg. Inte så bred. Sprickor. Ja. Fan så den här kameran. Så det vet jag inte hur det ska funka. Det här funkar. Lite rost. Baklyset är lite lös. Så men det blir lite ändå. Och jag ska känna på det blir lite väl lyser knapparna borta där. Och den här och det här är Stefan Synda på hemma hos Patrik Basen. Hej.